jobbiga är att han fattar ju inte. Han fattar inte hur liksom, hur fel det är att säga så. Alltså hur det känns. Du har aldrig vårdat någon närstående. Det är så jävla mycket jobb. Det är ju väldigt enkelt att ha det bra i Marbella med familj och vänner och sol liksom. Men nu när man är tillbaka i Stockholm så går det liksom inte att trycka undan våra problem längre. Det är en del vi behöver ta tag i för att kunna börja planera bröllop och framtiden ihop. En fungerande relation är ett hårt arbete. Och då måste man jobba med sig själv, med varandra, kommunikation och man behöver hjälp. Så parterapi är någonting fantastiskt. Hur har ni haft det? Ni har varit i Spanien, tänkte ja, jag. Alltså, ja, vi har haft det jätteskönt. Sen så, vi har haft det riktigt jobbigt faktiskt, måste jag säga. Det var helt sjukt att vi, vad vi än sa till varandra, allt blir ett bråk. Ja. Det är så jobbigt. Det måste du hålla med om, eller? Ja, 100%. Det var jättejobbigt. Alltså, jättejobbigt. Kan du berätta om någon särskild situation? Ja, du sa att, att jag inte tar hand om min pappa. Ja, fast jag sa ju... Varför? För Bingo kommer ut på morgonen och har jättemycket energi och börjar träna min pappa som har Parkinson. Ja. Och så säger han så här... Du umgås inte ens med din pappa. Det enda du säger är att du spenderat pengar på din pappa. Ni kan inte ens klippa tånaglarna på honom. Du är petig. Varför tränar du inte din pappa? Mm. Alltså, att säga det på det sättet... Det är så fruktansvärt fel och provocerande. Men vad händer med dig då? Nej, men det är bara så här, fuck you. Du är fan så du blir arg? Ja, jättar. Jag stod och skrek och grät. Liksom. Ja. Ja, så att mamma och pappa såg det också. Just det. Det blir ett jävla liv. Alltså. Ja, det blir det. Och dina intentioner då? Att säga det på det här fattar sättet? Fattar du att det landar fel? Eller tycker du att du sa det helt perfekt? När Julia tycker att vi bråkar, då tycker jag att vi diskuterar. Och det där är ju ett jätteproblem. För att hon tycker att det är jobbigt att diskutera. Jag tycker att det är roligt att diskutera. Jag håller på att försöka hitta en personlig assistent till honom. Vi väntar på bidrag från Försäkringskassan och ringer samtal för att överklaga. Alltså det är så jävla mycket grejer som du inte har någon aning om. Du kommer ner med din jävla kaffe och tränar honom lite. Och kritiserar hur vi vårdar min pappa. Det är så jävla... Alltså håll dig undan från att kritisera oss. Du vet inte vad du pratar om. Ja, men det är väl inte nödvändigtvis så att ni sitter inne med svaret det, ja, men för vad som är saken är att du har ingen aning. Du säger att jag är Peter, varför tränar du pappa? Jag anställde en Peter som tränade pappa. Han förstörde knät. Pappa kan bara träna med en sjukgymnast. Alltså, kritiken är så obefogad. Mm. Jag har gjort ett träningsprogram för pappa. Jag har stått och tränat pappa. Han säger så här, jag vill inte träna med dig mer för att du är Peter och det ska vara en sjukgymnast. Mm. Så det du säger, kritiken, du säger du ingen ta reda på fakta innan du kritiserar mig. Så jävla fel. Ja, men mina referensramar. Kan vi byta ämne? För jag tycker jag tycker den är så jävla... Berätta, det är mycket ilska. Skulle du kunna få fram det på något konstruktivt sätt? Nej, jag tyckte att jag försökte i början. Men när han bara fortsätter så är det så här, det går ju fan inte fram liksom. Mm. Det är ingen idé att jag säger någonting ändå. I mitt huvud så tänker jag att vi någonstans måste mötas här. Mm. Att jag måste i viss mån tänka på hur jag säger det för att det inte ska landa fel. Mm. Men att familjen Fransén också måste höra med vad jag säger och inte hur jag säger det utan att känna sig kritiserade. Mm. Att det är det mötet där som vi behöver hjälp och som måste fungera bättre. Jag växte upp med en pappa som sa till mig hela tiden. Julia är ju inte van vid att någon talar om för henne någonting. Och bakom ilskan så finns det ju... Alltså det är inte ilska, jag är bara så jävla ledsen. Och ja, det är det jag det menar. Är så... Åh! Men jag tänker hur han... Det jobbiga är att han fattar ju inte. Han fattar inte hur liksom... Hur fel det är att säga så. Alltså hur det känns. Du har aldrig vårdat någon. Nej. Närstående. Det är så jävla mycket jobb.